Ja, då blir det en lite annorlunda video än vi ska bara prata lite i den här videon också. Ja, det gör jag ibland bara lite så, lite då och då. Nu blir det lite matvideo, men det är ingen matbedömningsvideo för det har jag gjort på sistone. Väldigt mycket har typ tagit över min kanal. Matbedömningsvideon har verkligen tagit över. Man vet aldrig hur länge jag kommer fortsätta för vissa serier har ju tagit över land. Och sen så pågår det en period och sen tar det slut. Ja, men nu ska jag göra en video och berätta om potatis, men inte vilken potatis som är. Potatisskinn. Jag har märkt en sak att alla är överhypade över skinnet eller skalet man äter på en potatis. Folk verkar tycka det är krispigt och gott. Hur är det krispigt? Folk säger att det är gott och krispigt. Jag håller inte med det. Alla hypar så mycket över potatisskinn. Skinnet finns som en potatis som man äter ibland. Vi åt potatis på jobbet för inte så länge sedan och då hade så var det skinn kvar. Ja, att äta potatis med skinn, det är bara konstigt att gilla det. Det är bara konstigt. Men ni som äter potatisskinn där ute, det är konstigt. Jag är ledsen med alla som tycker det. Det är konstigt, jag kan inte hålla med det. Jag köper att det är nyttigt, men jag köper inte att det är gott. Nej, jag gör inte. Jag har verkligen stör mig på att alla hypar över potatisskinn. Varför är folk så glada och upphypade över potatisskinn och tycker det är krispigt, gott? Det är varken krispigt eller gott. Det är bara segt och jävligt. Det är bara inte alls aptitligt. Det bara förstör. Och för mig är det ett stort nej. Och jag fattar bara inte vad grejen varför folk är så hypade över det här med potatisskinn. Jag fattar bara inte. Jag fattar bara inte. Alla gillar olika. Såklart är jag inte ensam. Det är många som älskar det. Ja, just jag tycker inte det är alls så gott. Jag tycker bara det är. Jag vet inte varför man skulle ha det. Jag kan köpa att det är nyttigt. Men jag köper inte att det är fint eller gott. Jag tycker bara inte det. Det är ingenting för mig. Det är. Nej. Alla är olika så att alla får tycka olika. Ja. Ja, men det var denna videon som säger jag. Gilla och kommentera och prenumerera. Sätt på din kanal. Jag ska alldeles kommentera om ni äter potatisskinn. Skinnet eller skalet på en potatis. Och så ses vi i nästa video. Kommentera det. Och så ses vi. Hej då.